Så var vi där. Ingen minns när AIK senast hade möjlighet att spela hem guldet i en sista omgång på hemmaplan. Men så var fallet nu, även om det krävdes hjälp. Hjälp av redan nedflyttningsklara Häcken som måste ta poäng mot Helsingborg. Oddsen var kanske så dåliga för AIK att man därför inte visade någon nervositet. Han slog helt enkelt ur underläge. Hade allt att vinna. Laget var ju redan klart för Europa. Silvermedaljerna i hand och jättechans trots allt på guld. Spelet böljade fram och tillbaks i början. Ett ganska bra initiativ visar Alexander Östlund som Stuart Baxter hade satt på topp den här matchen. Stuart Baxter hade båda fokus på den egna matchen. Alexander Östlund igen. Tas hårt. En svårfångad i han. Den unge Östlund. Och den här killen, han vet inte hur det känns att förlora. Örgryte får en frispark från vänster som resulterar först i ett skott. Tar på en AIK-are och blir till hörna. Ja, Råsunda publiken är ju inte bara med i den här matchen. Många har radioapparater med sig och lyssnar på Sportradion. Vet hur det går i Göteborg, Häcken, Helsingborg. Det hörs sus ibland från de där rapporterna via öronsnäckorna. Och spelarna är säkert inte opåverkade av detta. Nu är det Asper. Röda ÖIS:are hoppar högst och bollen går i mål. Det tar en stund innan publiken och AIK-arna fattar att domaren redan blåst av. 0-0 i paus. Att domaren gjorde rätt visar reprisen. Eller? Hur som helst, det blir inga mål i första halvlek. Nu är vi inne i den andra och Alexander Östlund fortsätter att kämpa sig fram. Men tas hårt hela tiden. Han spelar i alla fall till AIK en frispark i ett bra läge. Anders Lindpar kliver fram. Och publiken hjälper till. Nu ska bollen in. Det blir en låg frispark. Det tur ut till Neborsa som bryter sig fram hos Alexander Östlund då. Och äntligen, Salle får göra sitt första mål för säsongen. Och kunde det komma mer opassligt än just denna match. Stor lättnad för laget och stor lättnad för Råsunda publiken. Och inte minst för den här mannen. Ska han bli guldtränare redan första året i AIK och ska han bli matchhjälte? Publiken firar. Alexander Östlund är nöjd. Och här får ni målet igen ur alla tänkbara vinklar. Bara dryga kvarten kvar på Råsunda nu. AIK fortsätter att hålla spelet högt uppe och publiken har börjat nedräkningen. Hasseberg. Hasseberg igen. Försöker vinna tid men ändå hitta avslut. Och så får vi en dubbelchans för Thomas Lagerlöf som resulterar i en vänsterhörna. Och nu ger Stuart Baxter de absolut sista direktiven. Nu är inte guldmedaljerna långt borta. Detta år då AIK också vinner publikligan. Bästa matchprogramtitel. Gör flest hemmapoäng. Gör årets mål. Har bästa målvakt.
Och inte att förglömma Johan Mjällbys alla utmärkelser. Stuart Baxter överraskar med att plocka ut både Novakovic och Östlund i slutminuterna. Fredholm och Hors på chansen. Kolla blicken, vilken fighter. Tuffast av alla, enda man i kortärmat i denna dag. Kungen av Råsunda, Johan Mjällby. Och publiken vet att Häcken leder. Nu är det guldläge på Råsunda. Klockan visar drygt 89 och en halv minut. Vi går mot tilläggstid. Råsunda darrar. Och vi låter Radiosportens Lasse Granqvist lotsa hem guldet åt oss. På sig guldhattar, det har de inte gjort, men de är redo för att jubla i alla fall. På klockan har vi nu alldeles strax 90 minuter när AIK anfaller. Och det gillar ju inte Helsingborg att höra, men så är det. AIK har bollen långt ute till höger i angrepp. Christer Nordin mot samlat ÖIS-försvar. Han ställer sig ner i hörnflaggan, försöker hålla bollen under kontroll. 2-3 ÖIS-are emot honom, som är knuffade i ryggen och får frispark med sig. Frispark AIK när klockan står på 90 minuter. Och läget är 1-0 AIK mot Örgryte just nu. SM-guldet till AIK för första gången sedan 92. Dessförinnan var det 55 år tidigare, 1937, som AIK blev svenska mästare i fotboll. Men det är speltid kvar här och det är speltid kvar på Ullevi. Har vi sett någon tid ifrån den fjärde domaren? Hur mycket tid var det kvar? Ingen sån har kommit. Här kommer frispark AIK precis ute vid hörnflaggan. Han betraktas som en hörna. Christer Nordin från höger. Och jag hoppas ni lite grann känner trycket. Nordin kommer att slå frisparken i detta nu. Och den skruvar sig bakom till inspark för Örgryte. Inspark för Örgryte. Leif Sundell, huvuddomaren från Borlänge. Ge nu ditt tecken till fjärdedomaren så att vi får en aning om hur mycket det är kvar. Publiken tycker att du ska blåsa av. Sundell tecknar. Jag tycker jag såg två fingrar. Jag tycker jag såg två fingrar hos Sundell. Domaren, fjärdedomaren visar en skylt som ni inte ser just nu. Han har nämligen ryggen emot oss. Spiker det där rycker genom också. Två minuter kvar. Det är två minuter kvar att spela AIK 1, Örgryte 0. Ställningen i Göteborg, Häcken 2, Helsingborg 1. I detta nu alltså AIK svenska mästare. Men ett enda ÖIS-mål för SM-bucklan till Helsingborg. Örgryte Walter Thomas junior på egen plan. Han får inte tag på bollen. Hasseberg kommer för AIK istället. Gjorde 9 matcher för Helsingborg. Får bollen med sig också. Har den utanför straffområdet. Håller i den fortfarande. Blir knuffad. Har bollen fortfarande. Hamnar utanför straffområdet i höger ytterposition. Jagad av Anders Prytz för Örgryte. Och så får han inte inkastet med sig. Inkast för Örgryte. En och en halv minut kvar på Råsunda. En och en halv minut kvar på Råsunda. Och det är tilläggstid i Göteborg parallellt med detta nu. Och 2-1 för Häcken mot Helsingborg alltså. Bollen är långt ner i ÖIS-försvaret. Örgryte försöker formera sig till ett anfall. Nej, får inte kontroll över bollen. Inkast för AIK. Inkast för AIK. Klockan står nu på 40, snart 47 minuter. Då ska det vara en kvar enligt huvuddomare Sundells tidigare gestikulerande. Här kommer bollen in mot offensiv straffområde för AIK, men Örgryte bryter. Örgryte bryter och nu Helsingborg är det för en. De spelar upp mot mittlinjen. Johan Mjällby jagar efter, får inte kontroll över bollen. Örgryte har den, rullar ut den till höger. Att springa på för Walter Thomas junior längs höger sidlinje, håller bollen i spel. Hon är mot AIKs försvarsområde. Brundin slår undan via Thomas Lagerlöf vidare ner på Örgrytes planhalva. Morgan Nilsson nickar bollen upp på mitten. Det är tuff tackling i ryggen. Hasseberg ska frispark emot sig, det får han också. På klockan nu, 40 sekunder kvar på Råsunda. 40 sekunder kvar på Råsunda. AIK 1, Örgryte 0. Lika mycket kvar på Ullevi. Och 2-1 för Häcken alltså mot Helsingborg. AIK är nära ett SM-guld. Här kommer ÖIS i anfall. Erik Johansson kommer med ett inlägg och så kommer bollen in framför mållinjen. Och så räddar Asper! Mattias Asper redan på mållinjen. Det är en nick, jag tror, av Niklas Sjöstedt. Och det är slut i Göteborg. Det är slut i Göteborg. Häcken har slagit Helsingborg. Den är slut. Häcken har slagit Helsingborg. Och AIK är nu bara sekunder från mästartecknet. Sundell tittar på klockan. Han står still. Och i detta nu är AIK svenska mästare i fotboll 1998 efter seger med 1-0 mot Örgryte i en otroligt dramatisk avslutning. Anders Lindpar har tagit på sig lurarna. Anders, ni svenska mästare. Ja, jag vet inte om det slutar nere i Göteborg. Det är slut. Ja! Det är slut i Göteborg. Anders Lindpar som lämnar tillbaka mikrofon och alltihopa till Roger Burman. Det är alltså slut i Göteborg, men jag tror inte publiken riktigt vet och förstår det här på Råsunda. Men Häcken har slagit Helsingborg med 2-1 och AIK har slagit. Nu kom det klart för dem. Det krävdes att vi sa det härifrån. AIK är svenska mästare i fotboll 1998. SM-guld alltså.
för första gången sedan 92, då säkrade AIK guldet i Malmö. De vann också 1937. Dessförinnan, innan ens allsvenskan kom igång, så har AIK ytterligare SM-tecken från året 1900, 1901, 1911, 1914, 16, 23, 32 och nu då på slutet, eller på slutet, 37, så var det 55 år till SM-guldet 92 och nu 1998. Och ärevärv pågår för AIK-arna nu inför 18 000, 17 lyckliga hemmasupportrar. Det var fantastiskt, det här trodde vi inte förra veckan. Nej, vi hade en chans. Förra veckan hade vi en chans och vi visste att vi skulle behöva spela om det idag. På den här plan, sista 10-15 minuter, det är så mycket chansspel och så mycket lotteri. Så jag är bara glad att vi kan hålla nollan idag, som jag gjort många gånger. Som många tycker så jäkla tråkigt, men de som tycker det är tråkigt, de förringar den insats som de här killar har gjort. Alexander Östlund, det är rätt till att slå till med det där målet. Man är nästan målös. Ja. Och som Mattias Aspers räddning på slutet, då satte andan i halsen, va? Det är två spelare som har utvecklats enormt mycket i år. Och de är väl värda att bilda en del av den nya IK, tycker jag. Där den gulsvarta lyckan är nästan till total. Laget gjorde ett halvt där, det var ner mot norra sektionen. Där ju en, är det så pass mycket gulsvart där idag. Jag tror säkerligen att många också i AIK sänder ett stort tack till Häcken. Kjell Petterssons BK Häcken som alltså besegrade Helsingborg. Som hade guldläge inför den här omgången men uppenbarligen också guldkram. De lyckades inte göra det som krävdes, det vill säga besegra Häcken, utan istället är AIK svenska mästare, alltså på hemmaplan. Och det är första gången någonsin som AIK kan triumfera som svenska mästare på Råsunda. AIK är svenska mästare 1998. Helsingborg är tvåa och Hammarby på tredje plats. Kvalar gör Trelleborg och Örgryte till Division 1, Häcken och Öster. Men vi återvänder naturligtvis till guldarenan för dagen, Råsunda. Det här har jag eftertackat länge efter spel som många år i klubben. Så hade jag ingen som guld och det var lite surt efter Trelleborg sist. Då kändes det som chansen flög iväg, om man säger så. Ja, det är fan skönt. Jävla skönt att Häcken går där. Det var bara ren reaktion. Jag vet inte vad jag gör knappt. Alltså, jag bara, man står i ett seger, ett rus på slutet. Så bara, var bara ner och ta den. Jag hade inget annat att tänka på. Och med Asper i mål har AIK nu 19 raka matcher i fotbollsallsvenskan utan förlust. 10 segrar, 9 förlust, 9 oavgjorda och 0 förluster förstås. AIK som har gjort 25 mål på 26 matcher och det räcker alltså för att bli svenska mästare i fotboll 1998. Men det tror jag AIK-arna skiter i fullständigt. Men alldeles utan tvekan är det ett skralt målutdelningsfacit. 15 mål insläppta bara för AIK. Jag vet inte, det blev lite struligt där nere och Nesho stod med bollen och jag bara vände mig och klippte till. Så satt den. Kanske så man ska göra mål, inte tänka så mycket. Jag hade fått känna att vi hade den här chansen. Vi tackar Häcken för en fantastisk insats. Våra grabbar är strånande, de ger inte upp. Vi jobbar och jobbar och jobbar. Mattias Aspers räddning i sista minuten. Vi är världsklass. Vilken målvakt. Samtidigt som AIK-arna nu får ta emot ifrån Svenska fotbollförbundets generalsekreterare Lars-Christer Olsson sina guldplaketter, eller om det nu är någonting liknande. Von Rosens pokal är den minsta jag sett. Det är inte ens värdigt vet i Von Rosen. Men det beror ju på att den finns på Ullevi. Det är ju alltid så att Svenska fotbollförbundets ordförande åker med Von Rosens pokal till det stället där serieledande lag inför slutomgången spelar. Så det är alldeles naturligt det som nu utspelar sig i mittcirkeln eller vid mittcirkelns kant där det står AIK, svenska mästare 1998 och hela truppen får mottaga blommor och medaljer ifrån fotbollförbundet.